Vad fint. Tack Elin och Magnus. Hej! Hej! Välkomna hit. Anna heter jag. Och det är jag som leder dagens sinnesro-gudstjänst. Sinnesro är ju en mötesplats mellan 12-stegsgemenskapen och kyrkan. Och idag är det januari och det innebär att vi ska prata mycket om steg 1. Steg 1 lyder, vi erkände att vi var maktlösa och att våra liv hade blivit ohanterliga. Nu undrar jag om det finns någon som är här och som vågar räcka upp handen. Så där lite. Om man är här för första gången. Finns det någon som är här? Jättevälkommen. Vet ni? Modigt att räcka upp. Det är nämligen så här att det är ju fika sen. Ja. Och är man här för första gången så får man en fika-biljett av entrévärdarna där bak. Du har redan fått. Grymt. Strålande. Smaklig fika sen då. Nu ska vi se, vi har Per-Erik som ska få komma fram och tända ljus. Och vi tänder ljus för de som har somnat in i den här sjukdomen eller för de som ännu inte har hittat hit. Tack! Elin, du ska få be för gudstjänsten. Herre Gud, tusen tack för att vi får samlas här ikväll. Tusen tack för var och en som har kommit hit. Jag ber kära Gud att vi bara ska få kapitulera in i din kärleksfulla famn. Jag ber att vi ska få erkänna vår maktlöshet över alkoholen, drogerna, medberoende, problemen som vi har i våra liv. Tack kära Gud för att du möter oss precis där vi är just nu. Och tack kära Gud för att du även möter dem som är med på YouTube och tittar. I Jesu Kristi namn, amen. Tack. Och idag så är det ingen skatten. Och om det finns barn här så finns det en liten pysselhörna där nere i hörnet. Om man vill göra något annat såklart för vuxna också. Om det är någon som vill lita. Så.
Vi ska alldeles strax få sjunga tillsammans. Jag vill pålysa att vi har ett nytt swishnummer. Så har ni ett swish som ni har lagt i favorit förut, så är det nu ett nytt swishnummer. Där har vi det. Lägg in det som favorit fram med mobilerna. Sen kommer det gå runt lite mötesvärdar om det så att man vill lämna kontanter. Så går det alldeles bra. Annars så ska vi sjunga psalmen Du vet väl om att du är värdefull. Tack! Hej, jag heter Elin och jag är nykter alkoholist och jag ska läsa ur Stora boken. Kapitel 3, mer om alkoholism. De flesta av oss har varit ovilliga att erkänna att vi var riktiga alkoholister. Ingen människa tycker om att tänka sig att hon eller han är kroppsligen och själsligen olik andra. Det är därför inte förvånande att våra dryckesbanor har kännetecknats av otaliga fåfänga försök att bevisa att vi kunde dricka som andra människor. Varje människa som dricker på ett onormalt vis är besatt av tanken att han en dag på något sätt och med full kontroll ska kunna njuta av att dricka. Livskraften hos denna illusion är förvånande. Många håller fast vid den, ända fram till dödens eller vansinnets port. Vi lärde oss att vi helt och fullt innerst inne måste erkänna att vi var alkoholister. Detta är det första steget mot tillfrisknande. Vaneföreställningen att vi är som andra människor, eller snart kommer att bli, måste krossas. Before they turn off all the lights,
Eller hur? Otroligt fint. Vilken otroligt vacker text. Ni som har stått här framme någon gång vet att det är lite nervöst. Ni som har delat, ni som har stått här framme att det är lite pirrigt. Så nu vill jag att vi ger jättemycket kärlek till Thomas. Välkommen, du ska få dela. Hej, Thomas Beroende. Jag ska försöka berätta för er om mitt första steg. Om, det var enkelt. Jag höll på att jobba med det här steget sedan 97.
om i 3 år sedan ungefär så kom jag på hur jag skulle göra. Men jag hade inte kraft att ta tag i det på ett bra sätt, så att jag gjorde det på ett gammalt sätt. Jag gjorde ett brott och hamnade på kåken. Och på den vägen är att inne på anstalten så hade vi en präst som jag gick till och varje vecka och pratade med. Och vi diskuterade mycket och länge om maktlöshet, att vara ohanterligt. Och maktlöshet, vilket ord, vilket kraft, vilken kraft det finns i det, maktlöshet. Och känna sig besegrad av någonting som jag egentligen inte vill hålla på med. Jag var 2 i alla lägen. Så fort jag använde alkoholen eller amfetaminet så var jag besegrad. Och liksom, för att hitta någon väg till att besegra det är liksom att erkänna själv att jag är maktlös. Att jag hade ett okontrollerat liv i det jag höll på med. Det var nog min dotter som fick mig att säga att jag måste göra någonting åt mitt liv. För att... att den kärleken hon gav mig, den kom då från Gud, Jesus. Att liksom, det nu var det dags att liksom bli nykter och ta reda på det här. Men liksom, hur skulle jag kunna göra det då? Jag var inte van att erkänna någonting. Jag erkände aldrig någonting. Jag hade aldrig gjort någonting. Det var inte mina fel, det var alltid andras fel. Och det var svårt det där faktiskt. Jag kapitulerade liksom inför någonting som är starkare med skärmen, men jag förstod det inte. Men till slut så hittade jag i alla fall att fan, jag är också värdefull. Precis som alla är värdefull. Jag hittade liksom vägen till det ljus jag lever i idag. Liksom. Och idag mår jag jättebra. Idag är 20 månader och mår jättebra. Och jag är jättenervös och jätterädd också. Det måste jag också ta om. Men så är det väl. Men ja, inne på anstalten i alla fall så diskuterade vi mycket. Och jag började läsa Bibeln igen. Och jag hittade massa saker som jag inte hade hittat förut när jag läst. Jag hittade en bok som heter Jesus Syraks vishet. Och där blev jag ju. Ja, där blev jag torsk i det istället. Och där kände jag liksom att någonting började hända liksom. Och jag har bett till Gud många gånger. Jag är född i Matfors och där hade vi en baptistkyrka. Och dit bara gick som 7-åring, för de hade ju pyssel och sånt där. Men liksom, ja, det var liksom inte på riktigt. Gjort massor med handlingar, gjort massa falska första steg som jag inte liksom har velat gjort. Jag har sagt att jag är maktlös, men jag tycker ju att jag har haft jättebra kontroll. Inte lika bra kontroll som jag har idag. För idag har jag någorlunda kontroll. Jag vet ju mina val. Jag vet ju vad jag ska göra varje dag. Jag läser min Jesus Calling. Den bok som jag hittade på sista anstalten nu jag var på. Som jag läser varje dag. Jag lämnar mina löften i sängen. Och så hoppas jag varje dag att Gud och Jesus vägleder mig inför dagen. För jag vet ju inte vad som kan hända. Det är en liksom maktkontroll där. En förlust liksom. En maktlöshet. Hur ska jag hitta liksom, hur ska jag själv hitta den maktlösheten? Det är att jag får börja på nacken och bli verkligen av Jesus. Så ser jag det idag. Ja, jag har ju fått träna väldigt mycket den här vintern. Sen i november har vi haft soppavagnen öppen. Och jag har ju fått stått där och det känns ju som att när jag ser liksom mina vänner som är aktiv fortfarande är där inne i vagnen, så ser jag liksom vilket elände det är egentligen. Och det där har jag varit liksom. Liksom varför har jag gjort mig så illa egentligen? Men jag kan inte göra ogjort heller. Idag har jag någonting annat som jag värderar högt. Det är min egen kärlek. Min egen kärlek till Gud och Jesus, det är liksom det starkaste jag har idag. Det spelar ingen roll vad jag skulle förlora liksom. Och jag kommer aldrig förlora det så länge jag ber om det. Och alla kan hitta det. Vare sig vi vill eller inte så finns han i oss. Det är bara att liksom, vi måste öppna upp så att liksom, han träder in i våra liv. Ja. Ja, jag vet inte, jag har inte så mycket mer att säga. Men
Ja, så är det i alla fall. Idag är det ljust. Även fast jag har liksom på den här vägen fram hit till idag så har jag känt mig väldigt ensam. Jag har haft mycket funderingar på att kliva tillbaks. Jag har haft processer som jag har kämpat mig igenom. Jag har gått på mina avmöten. Jag har jättebra vänner runt omkring mig. Även fast det är aktiva vänner som jag har runt omkring mig så liksom de liksom frågar mig liksom, hur har du hittat? Liksom, vad är det som driver dig nu då? Egentligen så finns det ju annat än att jag har kommit på att jag själv är värdefull. Att jag har kontakt med någonting som jag inte har haft kontakt med förut. Jag kan inte förklara hur det är. Men om man tänker så här, liksom, under alla de år man har varit på sinnesrummöten, på gudstjänsterna här, liksom, så har man ju funderat på var ska jag hitta det som de andra hittar. Men idag så känner jag att liksom, Jesus han är mycket närmare med någonsin tro. Det är liksom, han är ju runt omkring oss hela tiden. Så att liksom, ja, det är vad jag har idag. Liksom. Och sen att jag jobbar i stegen och gör det jag ska i det. Det är inte heller så lätt. Jag fastnade i fjärde steget här i höstas. Och fick väldigt kraftig ångest för att jag höll på med det jag höll på med. För att jag skulle ju fortsätta. Jag skulle ju erkänna en liksom massa saker. För att kunna lägga ifrån mig det. Och jag är inte klar med det än. Men jag har skrivit ett avskedsbrev till mitt gamla liv. Alltså hela, jag har tagit av mig hela min röstning liksom. Lagt mig på backen, blottat strupen. Sen var jag till kyrkan, en kyrkogård och så brände jag det brevet. Så att, och efter det så började det hända en massa saker som jag inte trodde var möjligt faktiskt. Men så är det idag. Och ja, jag blir väldigt ledsen idag när jag ser liksom andra faller. Liksom. Men idag så är jag liksom så pass kaxig så att då kan jag liksom dyka tag i det. Jag kan gå fram och säga, men hallå, vart är du på väg? Och ta om liksom. Glöm inte det här. Liksom. Du är värdefull. Du behöver inte det där. Kom tillbaks. Ibland så får man positiv feedback. Ibland får man negativ feedback. Ja, det är som det är liksom. Men jag har i alla fall sagt att liksom, jag älskar dig. Kom tillbaks till oss. Det är viktigt. Ja, tack. Tusen tack. Nu ska Marina få läsa. Hej, Marina heter jag, är beroende. Ska läsa ett litet bibelord. När det blev kväll så sa Jesus till sina lärjungar: kom så åker vi över till andra sidan sjön. Då lämnade de folket och åkte över i en båt där Jesus redan satt. Flera andra båtar följde också efter. Men då blåste en väldig storm upp och höga vågor slog in i båten så att den fylldes nästan helt av vatten. Jesus själv låg och sov i båtens akter med huvudet mot en kudde. Men hans lärjungar sa: mästare, märker du inte att vi håller på att gå förgås? Då reste han sig upp och talade strängt till vinden och sjön och sa: tig, var tyst. Och genast lade sig vinden och det blev alldeles lugnt. Tack. Och nu ska vi sjunga Blott en dag tillsammans. Allt ju vilar i min faders hem.
apropå maktlöshet, så tog min son körkort förra veckan. Grattis Petrus. Och nu så har vi bokat tid på verkstaden. Det gick bra den här gången. Men jag tror alla ni har varit med om att känna den här känslan. I alla fall om du brukar köra bil. Tillfället då hjulen släpper greppet. Spelar ingen roll liksom hur hårt du trycker, så fortsätter bilen framåt. Du vrider på ratten, men bilen kör bara rakt fram. Du slår i snöplockanten och bilen snurrar runt. Och du kämpar allt vad du har. För ett ögonblick så inser du att du har förlorat kontrollen. Du inser att du är maktlös, att du inte kan styra. Och paniken kommer tills du till slut inser att det enda du kan göra, det är att be. Jag tror att du kanske känner igen den här känslan. Även om du inte kör bil lika vårdslöst som jag gör i min familj. Men låt den bilden påminna dig om ditt eget liv. Har du fått sladd i livet? Är du på väg att braka in i väggen? Du ser inget för snöyran eller känner dig maktlös när saker och ting kommer farande emot dig i stormens vindar. Den där känslan av maktlöshet, det är just vad lärjungarna känner i dagens berättelse som Marina läste för oss innan. Maktlöshet som vi pratar om idag, det är nog en av de värsta känslor som vi har som människor. Vi har en inneboende längtan efter att ha kontroll. Vi vill vara den som styr våra egna liv och gärna vår omgivning också. Och i dagens predikan så möter vi Petrus, Andreas, Jakob och Johannes. De är fiskare till yrket. Just när de inser sin maktlöshet. När vi möter dem så är de tillsammans med resten av lärjungarna i en båt mitt på den galileiska sjön. På väg från Genesaret till Gerasim på andra sidan. Och när de klev i båten, då var det fortfarande lugnt på vattnet. Jesus hade predikat hela dagen. Så när de lagt ut från land så lägger han huvudet på bänken i aktern. Och där somnar Jesus utmattad. Och plötsligt blåser det upp till storm. Vinden kommer överraskande som från ingenstans. Och vågorna slår upp omkring dem. De blir bara högre och högre. Och vattnet slår in över kanten. Vinden river i seglen och de kämpar för att försöka få ner dem. Men kast bara hit och dit. Och båten börjar ta in vatten. Och trots att de här lärjungarna, de är ju vana vid livet på sjön. Det här är ju liksom deras hemmaplan. Det var deras yrke. Så börjar de få panik. Trots sin erfarenhet så är de övertygade om att de kommer att gå under. De känner sig maktlösa och övergivna. Och jag vet inte om du kan föreställa dig den känslan. Den som har varit ombord på en sjö mitt i stormen kan säkert sätta ord på den där skräcken, rädslan och maktlösheten. Men samtidigt så behöver vi inte sitta i en båt på ett stormigt hav för att uppleva maktlösheten. Vi upplever den i mötet med döden, med sjukdomen, inför missbruket, våldet, där barnen går sin egen väg, inför ohanterliga uppgifter på arbetet
Hårda, orättvisa myndighetsbeslut, arbetslöshet som inte tycks ta slut eller när pengarna inte räcker för att betala hyran. Vi kommer alla till en punkt i våra liv där vi upplever oss maktlösa. När vi inte längre har kraft och möjlighet att styra och ta makten över vår situation. Vi klarar ju inte ens av att styra våra egna tankar och handlingar. Vi är maktlösa inför omständigheterna och kan inte rädda vårt eget liv. Lärjungarna, de kämpar med blodsmak i munnen. Med all kraft så håller de i segelduken. De öser vattnet. De kämpar med årorna mot krafter som är oövervinnliga. Känner du igen dig? Hur din kraft, hur all din kraft går åt till att få kontroll på tillvaron. Du slåss för ditt eget liv. Du gör allt för att hålla masken för att ingen ska se hur det är på insidan. Vilket kaos du lever i. Mästare, bryr du dig inte om att vi går under? En av lärjungarna får plötsligt syn på Jesus. Mitt i det ansträngande arbetet med att själva försöka bemästra stormen och navigera bland vågorna kommer någon ihåg Jesus. Varför hjälper inte han till? Här sliter de i sitt anletes svett. De öser, de drar i seglen, de klättrar på relingen för att parera havets vågor. Och Jesus ligger lugnt och sover. Det är ju provocerande. Har du blivit arg på Gud någon gång? Varför gör Gud ingenting? Hur kan han tillåta det här? Sover du? Varför skulle jag tro på en Gud som är god och omsorgsfull när livet ser ut så här? Varför griper han inte in och hjälper till? Det är lätt att beskylla Gud för allt som händer. Samtidigt som vi med egna ansträngningar och egen kraft sliter vårt hår och går på knogarna för att själva försöka lösa våra liv. Vi försöker lösa det omöjliga själva. Vi gör vårt yttersta och tar i långt över vår förmåga. Och samtidigt så glömmer vi att vända oss till Jesus och be om hjälp. Jesus reser sig upp. Han tar inte öskaret och börjar ösa. Han tar inte heller årorna och hjälper till att ro. Eller tar i rodret för att styra upp båten. När han reser sig upp i båten och så talar han till vinden. Vi kan bara fantisera med vilken röst som han talade. Med vilken kraft och auktoritet. Det står att han hutade åt vinden och talade till sjön. Tig, tyst, var stilla. Och vinden la sig och det blev alldeles lugnt. Det var inte bara vågorna som la sig utan också oron i lärjungarnas hjärtan. Jesus kan göra det omöjliga möjligt. Han kan få stormen att lägga sig när det stormar i ditt liv, inom dig, i ditt inre, i dina tankar, känslor och i din kropp. Och när det stormar runt omkring dig, i relationer, i ditt arbete, hos dem du älskar, så kan du mitt i stormen få uppleva sinnesro, lugn och frid. Och Jesus gör ett helt fantastiskt under här. Det är verkligen att göra det omöjliga. Lärjungarna, de har sett honom göra massor av under där liksom sjuka har blivit friska, lama går. De har sett besatta bli befriade. De har sett människor bli förlåtna. Men nu är det annorlunda. Nu demonstrerar han sin makt på ett kraftfullare sätt. Till och med skapelsen lyder honom.
Han råder över naturens krafter. Och ändå så verkar det inte vara med någon större liksom, glädje och triumf som Jesus gör det här. Han låter snarare besviken på rösten när han tittar på lärjungarna. Och nästan lite förbråd när han ser på dem och så skakar han på huvudet. Varför är ni rädda? Har ni ännu ingen tro? Varför vänder ni inte er till mig? Jag fanns ju här hela tiden. Har ni fortfarande inte förstått att ni aldrig behöver vara rädda? Ni sliter ihjäl er i er egen kraft. Ni försöker att ta kontrollen över det som ligger utanför er makt och oroar er över det som bara Gud kan lösa. Orden kommer med sorg i rösten. Varför litar ni inte på mig? På min godhet, på min vilja, mina möjligheter, min kraft och min makt. Efter allt som ni har varit med om, efter allt som jag har visat er, har ni fortfarande inte förstått vem jag är. Och när Jesus anklagar dem för bristande tro så handlar det inte om liksom, styrkan i deras tro. Det är inte så att en starkare tro leder till mer underverk och bristen på bönesvar beror på en svagare tro. Nej, det handlar om att tro på vem han är. Har ni inte förstått vem jag är? Att jag är Guds son. Att jag råder över skapelsen, för jag var själv med och skapade den. Har ni inte förstått att jag är den som kan stilla stormen? Jag har allting i min hand. Men du måste låta mig styra. Du måste lämna över till mig. Han säger, allt du behöver göra, det är att vända dig till mig. Säga, Herre, jag går under. Jag kan inte längre hantera min situation. Jag är maktlös. Jag inser att jag har förlorat kontrollen över mitt liv. Jag klarar inte det här på egen hand. Jag orkar inte längre. I min nöd vänder jag mig till dig. Jag behöver dig. Jag är beroende av dig. Du som till och med kan stilla stormen, grip in också i mitt liv. Vinden lade sig och allt blev lugnt. Vi är många som har erfarit det. Ibland genom att omöjliga omständigheter mirakulöst har förändrat sig. Ibland genom undret att stormen har lagt sig i vårt hjärta. Där vilan, tryggheten, livet, glädjen, kärleken har fyllt oss med kraft. Trots att de yttre omständigheterna funnits kvar. Han kommer med en frid som inte kan beskrivas. Han ger oss kraft när vi är kraftlösa. Han tar ansvar för omständigheterna om vi väljer att lämna över kontrollen till honom. Han ger oss så mycket mer än vad vi någonsin har bett honom om. Men han svarar oss inte alltid på det sätt som vi förväntar oss. Lärjungarna, de bad om ett handtag med åran. Men han stillade stormen på sjön. Lärjungarna, de överrumplades av Jesu makt, hans kraft, hans härlighet. När de såg att till och med vinden och sjön lydde honom. Och när Guds kraft drabbar oss, då räcker orden inte till. Det står att lärjungarna utbrister, vem är han? Och den frågan är retorisk. Det var ju uppenbart för dem att Jesus var Guds son. Att han var Herren, den som räddade dem. En del av Gud själv. Och lärjungarna faller på knä i ödmjukhet vid Jesu fötter. De inser att allt de behöver finns i honom. Att all deras
egen kamp med att ha kontroll på tillvaron bara var ett sätt att själva försöka leka Gud. De säger inget, men hela deras kropp är ett uttryck för deras bön. Att helt och fullt lägga sitt liv i hans händer. Och samtalet mellan Jesus och lärjungarna, det fortsätter säkert på vägen hem. Nu har ni väl ändå förstått att ingenting är omöjligt för Gud och att jag är Guds son. Om jag kan stilla stormen på sjön så kan jag också hjälpa er med alla andra stormar i livet. Var inte rädda. Vänd er till mig. Lita på mig. Erkänn er maktlöshet och lämna över till mig som har makt att rädda er. Hur är det med dig? Tror du fortfarande att du har kontrollen över ditt liv? Eller att du kommer att kunna fixa det själv snart på något sätt? Är du beredd att erkänna att du är maktlös inför alkoholen, inför synden, inför sjukdom, begäret? Du vet själv vad det är som har makten över ditt liv och dina tankar. Som tar din kraft, som är din oro och som stjäl ditt liv. Jesus är med dig i båten. Och allt du behöver göra är att ropa hans namn. Och säga: jag erkänner att jag är maktlös. Att jag har förlorat kontrollen över mitt liv. Och så säger jag: jag behöver hjälp. Jag klarar inte livet på egen hand. Steg 1 innebär enligt 12 steg och 12 traditioner 2 delar. Det första är att vi erkände att vi var maktlösa inför alkoholen. Och det andra, att vi erkände att vi inte längre kunde hantera våra liv. Och det spelar ingen roll om det är alkoholen eller om det är någonting annat. Så är vi människor och inte Gud. Vi är maktlösa inför livet. Vi har inte full kontroll. Men nu får vi lämna över våra liv till honom som har kontroll, som har makten. Vi ska alldeles strax gå in i en bönestund där du får möjlighet att lämna över ditt liv. Att säga: jag är maktlös, jag har förlorat kontrollen över mitt liv. Gud, ta hand om mig. Jag skulle vilja inbjuda några speciellt till förbönsplatsen idag. Och det är du som känner att du vill kapitulera idag och känna din maktlöshet och lämna över ditt liv till Jesus. Dig som fortfarande bär på frågan: vem är han egentligen? Du som vill lära känna Jesus. Också du som har en speciell situation som du vill lämna över till Jesus. En situation som du upplever att det här är ohanterligt. Det står utanför min kontroll. Men som du behöver lämna över och låta honom ta ansvar för. Så när vi nu går in i den här bönestunden så är du speciellt välkommen till böneplatsen. Den är öppen för alla. Varsågod, Anna. Ja. Tack, Elisabeth. Då är det dags att gå in i en bönestund. Man är jättevälkommen fram och tända ljus här framme. Här, vad blir det, till
vänster blir det, va? Eran vänster. Ja. Så kommer Robban, Karin och Elisabeth stå och ta emot er som vill ha förbön. Det finns också möjlighet i entrén att skriva små lappar, böner som man bara vill ha för sig själv. Som vi inte läser upp, men som vi ber för lite senare. Det finns också möjlighet om det är så att man vill att en bön läses upp här, så kan man skriva i en bok där ute. Varmt välkomna. Tack. Your name is healing.
streets. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Jesus for my family, Jesus in the streets, Jesus in the parking lot or every store there is. Jesus for my family, I'll speak the holy name, Jesus. Your name is power, your name is healing, your name is life. Shine through the shadows, break every stronghold. Just wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind, 'cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Thank you.
Ja, kära Jesus, tusen tack för att vi får samlas här och för att vi får ropa till dig. Jag vill be för alla böner som har skrivits på de här lapparna här. Tusen tack för att du ser alla som har skrivit och alla böneämnen på de här lapparna. Jag ber, kära Gud, att du ska komma med svar. Att du ska komma och omfamna alla de här situationerna och problemen och människorna. Kära Gud, vi kommer till dig med precis allt. Vet att du kan hjälpa, att ingenting är omöjligt för dig. Vi ser till relationer som behöver hjälp. Vi ser till hem där det, din välsignelse och kärlek behöver komma in. Vi ser till dem som är sjuka som behöver din hjälp och ditt helande. Be, kära Jesus, för dem som är anhöriga som har gått bort. Kära Jesus, kom till de här familjerna med ditt hjälp och stöd. Trösta oss och hjälp oss. Jag vill be, kära Gud, för alla ljus som har tänts. Kära Jesus, du ser alla människor och alla situationer. Vi lägger alla i dina händer. Tack för att du svarar oss. Tack för att ingenting är omöjligt för dig. Tack för att vi är dina älskade barn. Och tack för att du kommer på det sätt som sker din vilja. Inte vår. I Jesu Kristi namn. Amen. Tack. Vi börjar gå till slutet eller mot slutet på den här gudstjänsten. Och jag ska göra några pålysningar. Förhoppningsvis så kommer det upp. Kolla. Den 1 februari så kommer det en kväll om dopet. Och här är det en information om vad dopet innebär. Det här är ju inte ett spa utan en dopgrav. Så att för dig som vill veta mer om vad dopet innebär, så kom då. Sen kommer vi att ha en kickoff den 4 februari i Haga. För alla barnfamiljer, vuxna, gamla, unga och så vidare. Brukar vara jättekul, jätteroliga aktiviteter. Nästa vecka så kommer det inte vara någon gudstjänst här. Utan då är det då den ekumeniska böneveckan istället. Elin, du ska få läsa böneämnen. Ja. Tack. Och nu får vi alla hjälpas åt att be. Det är en person som har skrivit att de vill be för en kamratsdotter som har det jobbigt. Så vi får alla hjälpas åt tillsammans. Ja, kära Jesus, du ser den här dottern som har det jobbigt just nu. Vi bara be och förlägga henne i din kärleksfulla famn. Be att du kommer med hjälp och stöd och du ser precis vad den här situationen är. Du ser precis vad det är för hjälp som behövs. Så kära Gud, tusen tack för att du griper in. Och tack kära Gud för att den här älskande dottern är någon som vi speciellt lyfter upp till dig nu. I Jesu Kristi namn. Amen. Tack Elin. Hörrni, det är alldeles strax dags för fika. Är ni sugen på fika? Jag var inne och kollade förut, det såg jättegott ut. Men först så ska vi ta emot välsignelsen. Och efter det så ska vi såklart ställa oss i den här gigantiskt stora ringen. Ta varann i händerna och läsa sinnesrobönen tillsammans. Men först välsignelsen. Jag tänkte det,
Thomas, när du berättade om att du hade skrivit ner ditt gamla liv och lämnat på kyrkogården. Det är det vi får göra i dopet när vi dör och uppstår med Jesus. Vi begraver det gamla livet och uppstår till ett nytt liv tillsammans med honom. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsignar dig och beskyddar dig. Herren låter sitt ansikte lysa mot dig och visar dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Då gör vi en stor ring.